Det går inte att komma tillbaka efter semestrar och återbörja aktiviteter och säga att nu rullar det på som vanligt. För jag upplevde att det var en sommar som var otroligt turbulent på så många sätt. Det började med efter midsommar, de första nyheterna som kom från Östafrika om att det var svält. Fanns inte mat, fanns inte vatten. Och så började sakta, dag efter dag, bilderna, berättelserna komma till oss. Och så plötsligt så hände Norge. Och så försvann Östafrika och så var vi fullständigt under någon vecka eller veckor ockuperade av det. Hur kunde detta hända som hände i Norge? En man, en norsk blond man som går med en k-pist och avrättar nästan 85 ungdomar, eller inklusive bomben också. Jag satt med norrmännen igår och samtalade om vad som hände på utredningen. Och Norge är fortfarande i chock, berättar de. Alltså oavsett vad det är man gör idag, försöker komma tillbaka till ett normalt liv, så lever detta fortfarande för norrmännen. Dagligdags, nästan varje timme i deras liv. Och så uppstod diskussionen. Hur kunde detta hända? Och det är många som har funderat över naturligtvis. Men nu när det har lugnat sig så kommer debatten. Vad är det för grundvärden vi har i vårt samhälle? Och vad är det som orsakar att vi får den här typen av förfärliga incidenter i vårt eget samhälle? Och så lugnade sig lite i massmedia Norge. Så plötsligt var våra börser i fritt fall. Sjönk och vi fick. Plötsligt fylldes alla våra nyheter om USA som inte kan betala sina räkningar. Som har en gigantisk statsskuld som ingen kan ta in. Om vi ser siffrorna och de skriver ut dem i nollor så är det fullständigt obegripliga belopp som man har i statsskulden. Och så Europa. Europa som alltid, trodde vi, i alla fall i den här historien, står starka. Grekland, Spanien, Portugal, Irland, Frankrike, Italien och så vidare har skulderna växt så mycket att vi kan inte hantera dem heller. Och så till och från under hela sommaren. Tunisien, Egypten, Libyen, Syrien, Jemen och upploppen, frihetslängtan, revolutionerna som jag kallar det. Och så lägger man pusselbitarna samman och då ser man att men det finns faktiskt kopplingar mellan det som händer om vi ser ur ett globalt perspektiv. Vi står inför enorma utmaningar globalt. Och lägger man då till de stora frågor som vi försöker arbeta med, klimatändringarna som sker. Som sagt, jag kom från Island, vi var ute och tittade på Vatnajökull i något ledigt pass. Det är smält den stora, europeiska största vad heter det? Glaciären. Det är Europas största. Den smälter mycket fortare än någon kan förutse just nu. Den är på väg att försvinna. Den sjunker ihop fullständigt. Och så ser det ut. Klimatförändringarna ses vid polerna mycket snabbare än det gör i mittbältet. När jag kommer tillbaka till det. Och så vidare. Vi lever i en värld som skakar i grundvalarna väldigt mycket. Och sen ska jag utifrån det perspektivet dyka ner i några väldigt konkreta situationer. Men jag vill säga redan från början att det jag ger nu är en ganska mörk bild. Men i grunden får vi aldrig tappa hoppet och visionerna. Det är inte för sent. Och det händer så mycket positivt också. Och det är det handlar om när vi möts så här. Att tillsammans kan vi vara med och förändra den värld vi lever i. Det är inte hopplöst. Låt oss inte bli modfällda. Men låt oss titta lite grann på vad är det som händer. Och hur kan vi agera för att förändra. Jag vet att ni har i den här församlingen ett grupp som kommer ifrån Burma. Och det första nedslaget jag ska göra det är just Burma. För jag ska välja några platser där det ser just nu väldigt dystert ut.
Men där jag vet förändringarna kommer också. Burma är ett land, egentligen skulle vi prata om det här, inte jag står och pratar. Men nu råkar det vara så att jag står här. Så vi kan väl, om ni vill kommentera så säg nej. Eller ja, vi vill kommentera. Burma, ett land som var ockuperat av britterna. Jag ska inte ta hela historien ända från Burma, det får ni göra sen när vi käkar. Men Burma var ju en av de kolonierna, och det kommer, låt mig koppla tillbaka lite grann. Europa, som nu skapade grundvalarna, har jag sagt under många år. En dag kommer dagen då vi kommer att få betala priset för vad vi har ställt till med i den här världen. Alltså kolonialtiden, då Europa exploaterade resten av världen och trodde att världen är vår. Den ser vi bland annat resultat av det. Burma var ett av de länder som ockuperade. Fick sin frihet 1948. Aung San Suu Kyi, som ni känner namnet till, som fick Nobels fredspris för ett antal år sedan. Jag kommer tillbaka till henne. Hennes far var ledare när Burma fick sin självständighet. Och i Burma lever det en mängd olika etniska, inte minoriteter utan majoriteter brukar vi säga. Alltså stora grupper med etniskt olika ursprung och så burmeser. Och det här har alltid varit en konflikt i Burma. Men när Aung San Suu Kyis pappa tog över i självständigheten så hade han skapat en konstitution som skulle ge de olika grupperna självständighet men bilda en burmesisk federation. Han blev mördad bara ett år efter sitt tillträde. Och så småningom kom militären och tog över. Och sen har Burma levt under militärdiktatur fram till 1990. Då Aung San Suu Kyi, dottern till pappa som skulle ta över och skapa det nya fria Burma, kommer tillbaka till studier och giftermål i England för att tvinga fram att ett val ska ske och man ska få demokrati. Och när Aung San Suu Kyi samlar krafterna och valet genomförs så vinner hon en jordskredsseger. I parlamentet så vinner hon 90% av alla platserna i parlamentet. Fullständig jordskredsseger. Militären och deras parti vann 10%. Men militären accepterade inte valet. Utan istället tog man över igen en militärkupp, tog Aung San Suu Kyi, satte henne i husarrest. Och där har hon i princip suttit fram till idag. Hon befriades för några månader, just nu fri. Hon har varit fri några månader under perioder, men fängslats igen. Och jag brukar säga att Burma är en av världens värsta gangsterregimer just nu. Vi har en Gaddafi som nu görs, och vi vet inte vad han är. Det var en av dem. Och det finns flera. Nordkorea, det finns Zimbabwe och det finns andra. Men i Burma sitter en av världens värsta gangsterregimer i blodet. En militärdiktatur som håller sitt folk i järngrepp har en av världens starkaste militärarméer. Dominerar fullständigt samhället. Och ni kan berätta själva om era upplevelser säkert mycket bättre än vad jag kan. Men jag vet att man har skapat ett skräcksamhälle där man inte vågar tala med varandra för man vet inte vem som kommer att ange den andra. Sakta håller det på att luckras upp. Jag kommer tillbaka till det. Men där sitter en militärdiktatur, håller sitt folk i ett järngrepp, skapat en skräckvälde, en tystnad bland folket. Och där kämpar Aung San Suu Kyi nu för att försöka öppna upp många andra krafter som jobbar här för att långsamt vara med att en förändring ska komma till stånd. Men innan jag fortsätter så måste jag berätta en berättelse ifrån Burma. Och det finns säkert någon av er som har hört den, men jag berättar den. I Burma och den konflikt som pågår just nu, framförallt på gränsen mellan Thailand och Burma, där de värsta konflikterna pågår. Där kan den civila befolkningen, som är alla krig, så är det kvinnor och barn framförallt som drabbas i alla konflikter idag. Jag läste någon som sa att i de konflikter vi ser runt om i världen så är den säkraste position du kan ha, det är att vara militär. Den värsta utsatta situation du kan ha
i en konflikt är att vara kvinna eller att vara barn. Det är de som drabbas allra värst. Och så ser det ut i Burma också. På grund av konflikten så sitter det ungefär 150 000 människor på den thailändska sidan som har flytt över gränsen och sitter i flyktingläger efter gränsen. De flyktingarna har aldrig blivit erkända som flyktingar av den thailändska regeringen, därför att man säger att de är inte egentligen flyktingar, de är bara tillfälligt här, de ska tillbaka över gränsen så snart som möjligt. Och därför har FN inte fått mandat att arbeta med dem, eller Internationella Röda Korset, och de två organisationer som har de statliga regeringarnas mandat att arbeta med flyktingsituationer. Istället har Diakonia tillsammans med andra organisationer varit med och hjälpt de här flyktingarna under nu många år. Där mötte jag henne. Jag var därför på besök för att se lite grann hur arbetet fungerade i Thailand och i flyktinglägren. Och vi gick där tillsammans med några kollegor i ett av flyktinglägren och vi pratade om vad som händer inne i Burma och så vidare. Då jag sa att vi kanske kunde träffa någon som har kommit över gränsen ganska nyligen. För det vore intressant att få höra vad som händer. Och då sa han, vi sätter oss här. Vi satte oss mest i flyktinglägret och de sa att det kommer alltid folk hela tiden över gränsen. Och så dröjde det bara 10 minuter så kom man med en kvinna och satte henne på en stol framför mig. 40-årsåldern sa man att hon var, men hon var trött och hon var sliten. Jag såg det, hennes ansikte var sorgset trött där hon satt. Och så hade vi en presentation och så ställde jag frågan, men kan du berätta lite grann om vad som hände i Burma? Jag har hört att du har kommit förra veckan ifrån Burma. Kan du berätta vad som har hänt? Och vad som hände? Och så började hon berätta. Inte någon allmänpolitisk situation om hur det såg ut inne i Burma just nu. Hon började berätta om vad hon hade varit med om de senaste veckorna. Och så berättade hon följande. Jag var ute en morgon. Skulle samla torra kvistar och grejer som jag gör varenda morgon. Hon bodde i en by 10 mil innanför gränsen på den burmesiska sidan. Och jag brukar samla ihop, gå en runda i skogen varje morgon och samla ihop i min korg och så ha för dagens matlagning för man lagar maten där uppe. Och när hon går där, det är gott någon kilometer in i skogen och går i lugn och ro och plockar, så hör hon att det knakar till i buskarna bakom. Och när hon vänder sig om så ser hon 3 burmesiska militärer som står med sina k-pistar riktade mot henne. Och sen, kom här. Och hon sa, jag förstod på en gång vad det handlade om. För så gör burmesiska militärer. När de har stora truppförflyttningar som de ska göra i skogen, då tar de civila människor för att hjälpa till och bära militära förnödenheter. Så jag förstod att jag var tagen som porter, som de kallar det. Som sa, men snälla, kan jag inte bara få gå hem? Jag är ensamstående och jag har 3 barn där hemma som jag har ansvar för. För jag kan inte få gå hem och berätta åtminstone att jag måste tjänstgöra åt militären. Kom här, vi har inte tid med det, så. Och så blir den införd, lägger in i skogen och mycket riktigt är ett stort militärläger. Och så berättar man att det var ett 50-tal civila som var tillfångatagna. Mestadels kvinnor, men det var några män också. Och så nästa morgon, mycket riktigt, ställdes de upp på led. 10 i varje, 5 led i bredd. Och så band de tjocka rep på vår midja fram till nästa. Och så stod vi där som fångar eller slavar nästan. Och så på den tunga ryggsäcken. Och sen band de 3 stycken stora granater uppe på ryggsäcken med rep som jag skulle bära. Tungt. Och där stod vi och så lastade de på oss och så sa de, nu går vi. Och så gick vi. De gick först och sen kom militären bakom. Och när vi gick och samtalade så förstod vi ganska snart varför vi gick först och militären kom efteråt. För här trodde man, vi hörde militären prata, här trodde man att gerillan hade lagt ut landminer. Så skulle vi komma in i ett minerat område, då skulle vi flyga i luften först. Tjänstgjorde som bärare, men också som levande minsvepare på ett militärt. Så går man hela dagen och i Burma, varmt, fuktigt, otillgänglig terräng, fanns inga vägar, man slog sig fram genom djungeln och skulle söderut i Burma.
Hon berättade att vi hade fått en liten plastpåse med lite ris. Och när vi vadade genom en flod så tog vi upp det där riset och försökte skölja upp det och fräscha upp det så det skulle bli lite friskare till kvällens matlagning. Och så kommer man äntligen fram. Där man ska stå plats, slå läger den natten. Kvällen kommer och man får äntligen lyfta av sig den där tunga bördan. Och så när hon kommer till det här avsnittet i sin berättelse, då börjar hon och tolken prata sinsemellan. Hon sänkte blicken och hon var uppenbart berörd eller generad över det som kom. Och tolken sa, hon har väldigt svårt att berätta det här för dig. Men vi försöker så gott det går. Och summan av kardemumman, det var när natten kom, när mörkret kom, då kom militären också. Och tog först de många flickorna, men snart var alla kvinnor tagna. Våldtogs, utnyttjades inte av bara en man, utan av flera män under hela natten. Och sen upp nästa morgon. Dit med ryggsäckarna, dit med granaterna och så hjälp på. Så här höll den här kvinnan på i 5 dagar. Då hon en morgon tillsammans med en annan kvinnlig kamrat hade gjort sina bestyr i skogskanten där de den natten hade slagit läger. Och när de står där i skogskanten så ser de att militären vet inte att vi är här just nu. De står och röker och de står och skrattar och berättar historier där borta. Och vi sa till varandra, vi tar chansen. Och så sprang vi rakt in i skogen. Så. Vi sprang och vi sprang och vi sprang och vi sprang. Tills vi bara inte orkade längre utan bara segnade ner. Och då låg vi alldeles tysta och väntade. Kommer det någon efter? Men det gjorde det inte. De klarade sig. Och när de väl hade legat där och vilat och var säkra på att det finns ingen som kommer, så reser man sig upp och så vandrar man ner mot den thailändska gränsen och hamnar i det flyktingläger där jag träffade henne. Jag var otroligt berörd när jag satt mitt emot henne. Hon berättade hela den här berättelsen under en halvtimme för mig. Och jag var ganska berörd och jag kände i biblisk mening, hur djävulska kan vi människor bli mot varandra? En kvinna, enkel, säkert inga stora tillgångar, fattig, men som ville sina barn bara ta hand om dem, ge dem all den kärlek och förutsättning för att de skulle kunna leva ett drägligt liv. Och istället blev han på det här sättet, och sitt eget folk, sin egen militär. Jag var oerhört berörd. När jag skulle avsluta samtalet så sa jag, när jag skulle lyssna här, istället för lite delfrågor och så vidare. Kanske hon har, eller du har något att fråga mig om. Försöker vara lite artig så taffligt som man kan. Och då sa hon, vad var det du sa att du kommer ifrån, sa hon. Ja, jag kommer ifrån Sverige. Och så tolken översatte. Och så tänkte jag, hon vet nog inte vad Sverige är. Så jag tänkte, jag ska förklara att Sverige är ett land som ligger och så vidare. Men jag hann aldrig så långt. Hon såg med djupt i ögonen som Sverige. Det är därifrån de där granaterna kommer som jag var där ute i skolan. Mycket riktigt. Vi har bildervis på det. De granater som den här kvinnan gick och släpade på, det är Carl Gustaf-granaten, som bär vår stolta konunganamn till mig. Carl Gustaf-granaten. Framtagen av Bofors och Celsius, tillverkas på licens i Singapore och säljs till gangsterregimen i Burma. Och det bär den här kvinnan på där ute i skolan. Och jag lovar er, hade jag haft en lucka som jag kunde dra undan där och bara sjunka genom jorden, så hade jag ryckt i den luckan. Så skämdes jag att vara svensk just här vid det tillfället. Är det för strukturer, vänner, som skapar lidandet, förtrycket i vår värld? Hur kan svenska vapen bäras av en kvinna i Burma och den militära gangsterregimen? Hur kommer sådana strukturer till? Det är lite av det Diakonia vill arbeta i vårt arbete. Det finns många strukturer, jag ska komma tillbaka till några. Det finns många strukturer som gör att vi bidrar själva. Vi är en del av det förtryck och lidande som sker. Så länge vi inte tar ansvar själva. Och det är min poäng. Vi måste ta ansvar.
I Diakoni har vi arbetat mycket för att vapenexportfrågorna och de regelverk som finns kring vapenexporten måste skärpas till. Det kan inte vara så att en kvinna ska bära svenska vapen i Burma. Det kan inte vara så att vi försöker sälja radarsystem till Gaddafi för bara ett halvt år sedan. Så var det. Vår handelsminister var där och stod och höll Gaddafi leende i näven och försökte sälja svensk radarutrustning så han skulle kunna ha koll på folket. Det kan inte vara så att vi säljer vapen till Mubarak som höll Egypten i ett järngrepp. Vi måste ta vårt ansvar. Det är en del av saken. Ska vi vara både sanningsenliga och moraliskt något sån här rakryggade, då får vi säga nej. Nu får det vara slut. Skärp till det här. För vi bidrar faktiskt också till hur världen ser ut. Den här kvinnan har berättat sig, jag ska inte sluta där. Jag följde henne under en tid. Vet att hon gick tillbaka till sin hemby. Jag vet att hon engagerade sig i en stor kvinnoorganisation i Burma. Och den kvinnoorganisationen har Diakonia som en samhällspartner. Och de arbetar med temat: ska en förändring komma till stånd i Burma, så är det inte genom våldet. Det är inte genom kriget. Det är inte genom händer. Utan det är, om man skulle kunna använda samma ord som Stoltenberg gjorde i Norge. Det använde den här kvinnoorganisationen för länge sedan. Det är genom att respektera varandra. Det är genom att respektera de mänskliga rättigheterna. Det är genom att öppna upp och se varandra i ögonen, skapa förståelse, skapa respekt även om vi är olika. Det är den enda vägen framåt. Och när munkarna gick i saffransrevolutionen för några år sedan, så vet jag att den här kvinnoorganisationen gick med. Jag vet inte om hon specifikt, den här kvinnan, men de gick där på gatorna också. Tysta, silent i en demonstration. Vi har fått nog. Den här gången lyckades de inte. Militären återigen lyckades slå ner, arresterade mängder av folk, sköt människor för att behålla sin makt. Och de lyckades inte. Men jag lovar er, Burma kommer att befrias ifrån det förtrycket. Jag är absolut övertygad. Precis som det vi har sett nu i Egypten eller Tunisien eller Libyen, det kommer att hända i Burma inom en snar framtid. För det finns så många människor som arbetar på att en förändring ska komma till stånd. Trots skrämselpolitiken som förs, så vet jag att det finns människor som arbetar. Jag har följt Burma i mellan 20 och 25 år av utvecklingen där. Jag besökt Burma regelbundet. Jag var där för ett år sedan. Och när jag kom den här gången till Burma och Rangoon, så såg jag att någonting var på att hända. För alla gånger jag har varit i Burma tidigare, så har det varit väldigt svårt att prata politik, väldigt svårt att prata om regeringen, väldigt svårt att tala om någonting. Möjligen om man gick ut ifrån en samling och var bara 2 stycken och gick på gatan, så kunde man börja prata lite grann. Den här gången, för första gången på 20 år, så kunde vi sitta och äta middag i en ganska stor samling. Och folk började prata om valet. Ni vet att det var ett val förra året. Ett spel för gallerierna väldigt mycket, men det var ändå ett val. Och några av dem som jobbar i oppositionen sa att vi måste delta i valet ändå. Även om vi vet att ingenting kommer att förändras, så är det en liten öppning som vi måste använda, den lilla öppningen. Och så satt vi och diskuterade fritt. Och jag sa till en kollega i Burma, jag har aldrig varit med om det här, att sitta och prata fritt så här. Någonting håller på att hända. Och sa ja, någonting håller på att hända. Det kommer att ta tid, men någonting händer. Och folk arbetar under jorden. Folk försöker mobilisera, engagera och så vidare. Och jag är övertygad, förändringen kommer i Burma. Samtidigt sa den personen, för jag sa, vad är det som händer? Ja, sa hon. Hon är ledare för en organisation som växer nu som heter Shalom. Det här är bland annat resultatet på säsong av Diakonias arbete. Plötsligt så kände jag mig både ödmjuk och stolt samtidigt. De sa att men ni har varit med och stöttat arbetet här.
inte krävs resultat för det har varit så svårt, det har varit så jobbigt, utan ni troget har stått vid vår sida och stöttat oss. Och nu händer det sakta saker. Detta är bland annat, inte det enda, men bland annat ett resultat av er trohet och ert stöd under alla de svåra åren. Och då kommer vi tillbaka till det Mikael sa, det är människor som förändrar världen. Och det ser vi gång på gång bekräftas. När människor har fått nog, när människor kommer samman, när människor beslutar att nu måste det till en förändring, då kommer förändringen. Och i Burma kommer förändringarna ganska snart. Men då står man inför andra utmaningar. Och det är där konflikten är där, orättvisorna måste åtgärdas. Alltså i ett land som Burma, alltså, jag kan inte tro i, jag kan inte heller förstå det riktigt. Men alltså den lyx och det levande som den här diktaturen lever i och sen den enkla människan ute på landet och den fattigdom och de umbäranden man genomgår där. Det är klyftor som liksom inte går att, det går inte att riktigt förstå dem. Precis samma sak händer nu när Gaddafi rasar i Libyen, när det uppenbaras vilken lyx och han har levt i. Med sina jätteanläggningar, med sina stora hus och slott och tillgångar och miljarder i USA och här och där. Och så den fattiga enkla Libyen ute i öknen. Alltså det är sådana klyftor i den här situationen. Och de måste sakta åtgärdas. Respekten för varandra, respekten för mänskliga rättigheter, men också en ekonomisk rättvisa. Där balansen jämnas ut, det är då fred, försoning och förståelse kan skapas. Och det är de utmaningarna vi arbetar med tillsammans. Vi lämnar Burma för ett ögonblick. Ger oss till Kongo. Den här församlingen har varit engagerad i 150 år i Kongo. Det är faktiskt så. Och långt före man pratar om bistånd och utvecklingsbistånd och vad det kan vara, så arbetade man globalt med internationella frågor som en församling som den här för 150 år sedan. Nu pratar jag lite spontant, nu fyller jag på här. Men jag brukar berätta om min farmor. Var inte Uppsala. Hon blev änka när hon hade, jag minns inte riktigt hur gammal hon var, men hon hade 10 barn i zinkgruvan. Min farfar arbetade i gruvan, i zinkgruvan i Närke. Och körde nattskift och då var det sådana här öppna dagbrott, vet du. Och de hade en stock där man skickade ner sten som var över efter man hade rensat sig. Men den där stocken, den var borta, så när han körde fram så åkte skottkärran över kanten och han följde med sig och dog i gruvan. Och farmor blev änka med 10 barn, försörjningsplikt 10 barn, ingen inkomst. Och det är så fascinerande när jag har gått tillbaka och liksom förstått. Hon fick ta jobb naturligtvis på gruvbolaget. Hon städade på kontoret, gick upp klockan 4 varje morgon och gick och städade på gruvkontoret. Till klockan 6 då gick hon hem och såg till att barnen kom till skola och fick lite frukost och så vidare. Och sen gick hon tillbaka och arbetade i disponentvillan som en slags husa och städerska under hela dagen. Och så hem och ta emot barnen och så ordnade lite middag när de hade kommit och så vidare. Och sen när kvällen kommer, då går hon utsliten. Från 4 på morgonen, slitet hela dagen. Men när kvällen kommer, då går hon ner till missionshuset. Och i missionshuset får hon höra breven som har kommit från Kongo. Att vi är just nu i Konkia och Baba. Vi har startat en skola här och nu hoppas vi att ni kan stötta oss med att ge lite mediciner för hälsan här är väldigt svår och så vidare. Den här typen av berättelser. Och så tar farmor sina sista sekiner och skänker i kollektboxen för att de svarta afrikanerna ska få utbildning och hälsa. Det är nästan 150 år. Det är inte 150 riktigt, men nej. Och så var det i församlingen. Vi ska hjälpa Afrika att resa sig ur fattigdom. Men när de första missionärerna kom, då är vi tillbaka i historien. Precis som i Burma så var Kongo, vi har det Kongo som ett exempel. Sedan länge utnyttjat av
började med slavhandeln. Och där tror vi lite naiva svenskar, vi har inte varit med i någon slavhandel. Visst, det gick många svenska båtar, vi har loggböcker kvar. Många svenska båtar som gick ifrån Sverige eller gick ut till England lastades där. Ofta med sprit, gevär, handgevär och annat. Och så gick man ner till Kongo. Och så sålde man det till de kongolesiska ledarna, småkungarna som fanns på den tiden. Och så fick man fånga mänsklig arbetskraft. Och så fyllde man båten med mänsklig arbetskraft. Och så gick man över till andra sidan, till Sydamerika och till Amerika. Till de stora ris och majs och kaffeodlingarna som växte upp och framförallt bomullsodlingarna. Och så sålde man arbetskraften. Och så lastade man båtarna med bomull istället. Och så gick man hem till Europa igen med bomull. Och här hade industrialiseringen börjat. Så här behövde man allt mera bomull för att väva tyger och se till att industrin kom igång. Och så höll den här trafiken som man kallar det på. Ner med eländet till Afrika, arbetskraften i Afrika över till USA och hem med bomull så vi kunde blomstra industriellt och ekonomiskt. Så började utnyttjandet av Afrika. Och sen kom kolonialiseringen då man insåg att här finns det ju mycket rikedomar. Låt oss ta över makten fullständigt. Kongo, alltså när jag läste den här historien, när jag återupprepar alltså, kan ni tänka er att kung Leopold i Belgien tar hela detta Kongo som en privat. Han tar det bara. Detta är plötsligt min privata ägo. Han lägger sig under. Och det är så länge. Men det gick inte att hålla det som en privat ägo, utan så småningom fick han överlämna sig att det är den belgiska staten som är ägo. Och läser man de berättelser som pågick under den tiden, under kolonialtiden, så är det fullständigt absurt. Oskar Andersson kom från den här församlingen. Oskar Andersson har skrivit många brev, artiklar, böcker om vad som hände. Vad som hände när han kom till Kongo. Där kolonialmakten till exempel i en by kunde säga att nu får ni betala skatt, så och så mycket ska in. Stackars fattiga kongoleserna som inte hade någonting. Betalar ni inte så hugger vi handen av er. Men jag minns inte om det är Oskar Andersson eller om det är Arvid Svärd som i någon av sina böcker har skrivit. När de kommer till stadsposten, eller stadskontoret i det här området och ska presentera sig och att man vill börja arbeta. Och när han kommer till stadskontoret så står det en stor korg utanför dörren. Och hela korgen är full av svarta avhuggna händer. Det är historien vi har med. Inte vi, kanske som mission, alltså den kollektiva skulden vi har. Alltså hur vi utnyttjade detta land. Först slaven, sen kolonialtiden. Och så kom äntligen friheten till Kongo. 1960. Alla, tror jag med gott hjärta, och naturligtvis alla afrikaner jublade. Äntligen frihet från detta förfärliga Europa. Istället så får man inre stridigheter. Och efter de inre stridigheterna en egen ledare som fortsätter exploateringen. Mobutu, som precis som Burmas regering som jag pratar om, blir en av världens värsta ledare vi har haft. Skjuter av alla människor runt omkring sig som kunde hota honom. Och börjar sälja utlandet, koncessioner till gruvan. Alltså, jag brukar säga, Kongo, dess förbannelse har blivit dess rikedom. Kongo har precis allt. Precis som Burma som är ett oerhört rikt land också på tillgångar. Men Kongo är ännu mer. De har guld, de har koppar, de har diamanter, de har olja, de har fiske, de har en enorm skog, de har kobolt, när de kommer tillbaka till det. Och koltan, som finns i varenda liten mobiltelefon som vi har. Det finns två platser som koltanen kommer ifrån. Det är Kongo. Och det är i Sydamerika finns det också tillgångar i ett eller annat. Vi har dem allihop i våra mobiltelefoner.
Alla dessa rikedomar sålde Mobutu ut till olika bolag. Och fick naturligtvis själv bra betalt för det här. Men framförallt bolagen tjänade massor av pengar. Men kongolesiska folket har aldrig sett skylten av någon offentlig sektor, av någon vård. Han bara slitit och släpat dag ut och dag in, årtionde efter årtionde. Och då säger konflikt och rättvisa. Finns det möjligen en koppling? När Mobutu väl föll så kom det som kom att kallas Afrikas världskrig och pågick nästan under 10 år. Där länderna omkring, Rwanda, Burundi, Uganda, Angola och så vidare, allihop plötsligt också då skulle ta för sig av tillgångarna som finns i Kongo. Och så utbröt det här kriget, stamkriget och kriget mellan länderna. Och pågår egentligen ända in idag, även om det är något lugnare. I östra delen av Kongo pågår det fortfarande. Jag vet inte hur många miljoner människor som har dött, men det är många miljoner som har dött under det här kriget. På grund av kriget, men på grund av fattigdomen. Och vi vet att detta är ett av de områden där kvinnor, nu tillbaka till början, kvinnor våldtas mest i hela världen. Varje vecka så är det tusentals kvinnor som våldtas. Som en del i stridigheterna, som en del i valen. För att åstadkomma fred i Kongo så behövs det dels akuta insatser i östra delarna. För det som Margot Wallström arbetar just nu med i FN vad det gäller skydd av kvinnor, jätteviktigt just nu. Få stopp på det här. Men långsiktigt så handlar det om företagens roll och det internationella samfundets roll i Kongo. Vi har tagit fram en rapport om vi tror att svenska företag är jätteduktiga på etik och mänskliga rättigheter, så kan jag berätta att jag har gjort en rapport på Lundin Mining som är ett svenskt företag. Lundin Mining har ett av de företag som har köpt koncession av regeringen för att bryta en del av de här mineralerna i södra delen av Kongo. När de fick det tillståndet så skrev man också under att de människor som bor i det här området, som måste flytta på för att kunna öppna våra gruvor, de ska vi bygga bostäder till. De ska vi se till att de får ny plats att bo på, och vi ska bygga det som behövs för att de ska kunna få en tillfredsställande framtid. När de väl hade drivit de här människorna på flykt, då lämnar man alltihop. Och vi har rapporter från de med befolkningen som var med. Ingenting. Och man går nu till Lundin Mining och säger, men ni gav oss ett löfte att vi skulle få nya bostäder, och de tvår sina händer. Och de här människorna lever fullständigt i omänskliga förhållanden just nu. Därför att Lundin Mining ska kunna bryta mineraler, göra sin förmögenhet och placera i skatteparadis, som vi bland annat har en kampanj också om. Men så kan inte världen fungera. Och återigen, precis som med vapenexporten i Burma, så är vi en del av det. Och som jag sa, varenda mobiltelefon som vi bär på är brutna gruvor i Kongo. Det här kvartalet. Och då, om ni åker ner tillsammans med mig och tittar på de villkor som arbetarna har när de bryter det här. Ofta unga pojkar, därför att gruvgångarna är små. Mörkt, vedervärdigt ur säkerhetssynpunkt, slitsamt arbete. Så är vi där igen, så att säga. Egentligen har ingenting förändrats sedan kolonialtiden, då vi utnyttjade så mycket som möjligt. Det är bara det att det är tystare idag om alltihopa. Men det pågår fortfarande. I samarbete, så att säga, med en korrupt regering. Om det fanns en regering som fattade beslut och kunde liksom leda landet och säga att nu betalar ni skatt här, eller nu betalar ni det här, så vi kan se till att arbetarna har riktiga villkor och att inte barn ska utnyttjas i gruvorna. Men naturligtvis en korrupt regering, men som utnyttjas också av företag som tjänar pengar. Så blir det klyftor,
orättvisor och konflikt. Så här har vi en utmaning. I Kongo, för att vända det här lite ljust, så finns det organisationer och människor som står mitt uppe i det här och ser vad som händer. Och som dagligdags försöker, som bärs av tro, hopp och visioner. Ja, men det går att bygga ett nytt Kongo också. Som jobbar med kvinnorna, som jobbar med att beskydda dem, som ger dem medicinsk vård, som skapar opinion. Andra som arbetar med företagen försöker analysera hur hela strukturen ser ut, för en dialog med företagen. Och andra som jobbar med demokratifrågor. Dialog med regeringen, utbilda människor när de ska hållas val snart. Vad de ska tänka på när de ska rösta, hur ett val fungerar, hur demokratin fungerar och så vidare. Och precis som jag har sagt, Burma, så säger jag, Kongo, det kommer att lyfta. Men det ser väldigt mörkt ut. Men jag vet, det finns allt för många människor. Inte allt för, det finns så många människor som arbetar för att en förändring ska komma till stånd. Och som bokstavligen ger sina liv för att en förändring ska komma till stånd. Och där behövs du och jag som stöd, i förbön som församling, i delandet av våra resurser, stötta de rätta krafterna, så kommer förändringen. Jag vet. När förändringen kom i Egypten så var det många som var förvånade. Och det gick fort. Plötsligt samlades människor ute på torget, framförallt unga människor, som kände att nu får det vara nog. Vi orkar inte med det här förtrycket och den här diktaturen, den här arbetslösheten och de här ekonomiska problemen. Nu får det vara nog. Och då fick Mubarak ta sitt plan från Kairo och flyga. När jag en gång talade om det här så sa jag att jag önskar att, det var bara veckor efter, jag önskar att jag kunde säga att det här var ett resultat av Diakonias arbete med demokrati och mänskliga rättigheter som gav frukter. Men jag tror inte jag vågar säga det så. Sen träffade jag en man från området och vi kom att prata om det här. Och då ställde jag frågan, och han är en av våra samarbetspartner som leder en stor organisation i området, i regionen. Och så tror du att det finns någon koppling mellan det vi har gjort under alla år och det vi nu ser? Och då sa han, självklart. Jaha. Jo, men det är självklart. I Egypten så har vi hållit på år efter år. Mänskliga rättigheter, utbildat, mobiliserat människor, talat om att en förändring måste komma till stånd. Nu när det kommer så är det klart att ingen kan säga att det var vi som gjorde det. Så är det inte. Men självklart finns det en koppling mellan allt det som gjordes under alla år till att det plötsligt hände. Och när det hände så satte folk och organiserade och smsade och delade information att nu gör vi så här. Varje natt satte folk och gjorde strategier. Vad gör vi imorgon? När möts vi? Vem ska tala på torget? Det var människor som har varit med under lång tid som plötsligt mobiliserade och drev alltihop det här. Och så brukar jag säga så här. Ingen kunde förutse när apartheid föll samman i Sydafrika. Jag var själv med i den kampen, eller ordförande i anti-apartheidrörelsen. Jag minns att vi satt på sammanträde bara något år innan, eftersom Mandela fortfarande i fängelse. Vi demonstrerade, vi gjorde flygblad, vi informerade, vi folkbildade och vi satt och suckade på ett styrelsemöte. Ingenting förändras. Nej. Och vi var trötta och vi kände liksom en uppgivenhet. Det blir ingen förändring. Och så plötsligt hände det. Och det gick fort. Nelson Mandela befriades, han kom ut, det blev fria val. Han valdes med stor seger och alla talade om äntligen. Återigen, det var ett långsiktigt, trögt arbete med mängder av människor. Men när vi inte såg resultat, men när väl hinken var full, då svämmade den över och förändringen kom. Så var det med muren, när den föll. Ingen, jag tänker efter själva, ingen politisk analytiker talade något halvår till mig innan att muren kommer att falla och nu kommer öst och väst att öppnas upp. Ingen kunde förutse det. Och när det väl hände, då gick det fort. Det gick på någon vecka. Så hände det saker. Och plötsligt så föll muren. Och folk klättrade på muren och tog tegelstenar. Plockade bokstavligt fysiskt ner muren. Och gick över till andra sidan. Men bakom något långsiktigt.
Jag har hört så många berätta från Östberlin till exempel, hur man möttes i kyrkor, man satt och pratade, man drömde om det, hade visioner och så vidare. Det här grogrundsarbetet som när hinken var full svämmade över. På samma sätt som sagt, det här sker i Egypten. Och det kommer att ske. Det arbetet pågår just nu i Burma. Det pågår i Kongo. Och när hinken är full i de här länderna, då kommer det. Jag är övertygad. Men det är det arbetet Diakonia vill vara med. Och skapa förutsättningarna för att förändringarna ska komma till stånd. Och att se vår egen roll som i Burma eller i Kongo. Se vårt eget ansvar och vår egen roll. Både vad vi bidrar med i konflikten, men också se hur vi kan bidra till lösningarna och framtiden, öppenheten, respekten och så vidare. Jag stannar vid ett område till. En av de svåraste konflikter vi har att tala om i församlingen, det är konflikten Israel-Palestina. Ofta när vi talar om den så blir det olika grupperingar. Ur ett teologiskt perspektiv ofta är lite spänt. Jag var för några månader sedan i mars på en konferens i Betlehem. Den konferensen var en teologisk konferens som arrangeras av en organisation som arbetar med teologi i Palestina. Kristna teologer som samlas. De arrangerar en internationell konferens i Betlehem där allt startade. Och vi var tillsammans där. Och då vet så Betlehem idag, det är omgärdat ett stort fängelse. Omgärdat av hela den här muren som man har byggt. Och så finns det 3 utgångar utifrån Betlehem. Där man måste ha ett Jerusalem-ID-kort om man ska komma ut. Har man inte det så kan man aldrig lämna Betlehem idag som är Palestina. Där inne hade vi vår konferens. Vi läste Nya Testamentet. Och försökte med hjälp av historiker och kyrkohistoriker som var med från USA och så vidare förstå den kontext som Jesus levde i. Då ockuperade av romarna. Utnyttjade, exploaterade, som vi har pratat om. Och så läste vi Nya Testamentet där Jesus säger saker. Och så plötsligt, jag har predikat i 40 år och plötsligt så, nu i mars var det omtumlande för mig att sitta i Betlehem och försöka förstå vad som hände när Jesus levde och sen tolka det in i den dag det är idag. Se, jag har kommit för att ge de förtryckta frihet. Jag har kommit för att ge de fattiga ett glädjebud. Jag var hungrig och jag var törstig. Och ni vet berättelsen. Var du där? Och så skulle jag kanske citera det rike mannen. Var här till exempel inte. Alltså, läsa de här texterna utifrån den kontext han levde i och så lever han. Och så hade vi en gudstjänst en dag inför muren. Vi hade muren som altartavla. Vi var 250-300 personer från hela världen. Filippinerna, Japan, Norge, Sverige, USA och så vidare. Och så predikar en palestinsk teolog inför muren. Så det har varit en text ur saligprisningarna. Och på svenska står det, tror jag, saliga är de saktmodiga, för de tillhör landet. Har ni hört om predikan i Sverige om den versen? Saliga är de saktmodiga, till den tillhör landet. Det är en av saligprisningsministrarna. Och så säger den palestinier. Jag har läst den här texten och fightats med den här texten. Och jag förstår inte vad Jesus egentligen menade. Min uppväxt och vad jag har varit med om under min livstid sedan 1948 så kan inte jag förstå det. Saliga är det saktmodiga, till den tillhör landet. Vi har hela tiden sett hur murar byggs, hur militära checkpointer byggs upp, hur vår mark blir mindre och mindre, hur man tar husen ifrån oss, hur man tar ID-korten ifrån oss, hur man gör det. Och jag har inte förstått det här. Men så säger men nu börjar jag förlika med den här texten. Jag börjar förstå lite grann.
Och så börjar jag berätta. Det här området har alltid varit ockuperat. Av babylonerna, av assyrierna. Och så räknar han upp alla stora kejsarmakter som har ockuperat. En efter den andra. Den ena stormakten har slagit ut den andra, slagit ut den andra. Alltid varit ockuperat. Engelsmännen kom och ockuperade och så blev vi in i kolonialtiden som jag pratade om förut. Och så vidare. Genom årtusenden har detta område varit ockuperat. Men så säger han, men nu börjar jag förstå den här texten, tror jag. För var finns assyrierna nu? Var finns babylonerna nu? Var finns och så räknar han, var finns engelsmännen nu? Alla försvann. De var här något århundrade. De var här ett par år. Sen försvann de. Men kvar är vi som alltid har funnits här. Och Jesus säger, saliga är saktmodiga, till dem tillhör landet. Det är en konflikt vi ser mellan Israel och Palestina. Återigen, att bygga murar är inte lösningen. Att hata varandra oavsett vilken sida det är inte lösningen. Jag är tillbaka till kvinnan i Burma. Den enda vägen fram är att respektera varandra. Att lyssna till varandra. Skapa förtroende. Det finns ingen annan väg. Jag lovar det. Murar har vi sett byggas i historiens lopp många gånger. Har aldrig bestått. Och den väg man är inne nu på att lösa konflikten är fullständigt fel väg. Det finns bara en väg och det skapar förtroende. Och då brukar jag berätta om en ung man, Omar, som jag känner i Palestina. Som arbetar just på den här organisationen Sabin. Varje helg samlar han ungdomar. Palestinska kristna ungdomar. Palestinska muslimska ungdomar. Judiska ungdomar. Till stora veckohelgsläger. Och så tar man av sina egna fickor. Man har inte begärt pengar för diakonia från det här. Men man tar sina egna pengar. Inte mycket. Och så köper man små olivträd, olivplantor. Och så går man runt på Västbanken de här helgerna. Och där israelerna har ryckt upp för man ska bygga muren eller man ska bygga sådana industrier. Där man har ryckt upp olivodlingar som ofta kan vara 1000 år gamla. Bara slitit upp dem och bygger sina murar. Där går de nu igen. Som ett trotsigt hopp som ungdomar. Och planterar nya plantor, olivplantor. För naturligtvis försörjning, för många av palestinierna försörjer sig på oliven. Det tar lång tid innan de här försörjer. Men det är framförallt en symbol. När kristna ungdomar, muslimska ungdomar, judiska ungdomar går tillsammans och planterar olivträd för sina egna fickpengar. Så är det utrop. Tecken att vi ger inte upp, men vi tror inte på det som just nu händer. Vi tror på samförstånd, vi tror på respekt för varandra och så vidare. Det jag försökt säga hela tiden. Och de är uppenbarligen tydligt uttryck för det. Och det är de som i slutändan kommer att vara de som vinner. Jag vet det. Jag vet det. Med all historia jag har från Sydafrika, Centralamerika, från Chile, från Egypten nu. Det är de som i slutändan kommer att. Militären, diktatorerna, de faller i slutändan som tändstickor. När människor kommer tillsammans och säger, nu vill vi ha något nytt. Och det vill jag säga när jag ser den här aktivistgruppen från Uppsala. Jag vill säga att det är ungdomarna hoppet står till just nu. För när jag talar om Burma så är det väldigt mycket ungdomarna. När jag talar om Egypten så var det ungdomarna som drev hela den kraften. När jag ser vad händer i Europa så är det mycket ungdomar som har nya visioner att vi kommer att bygga en ny värld. Vi har tröttnat på det här sättet att leva. Den materialismen, ekonomismen är hela tiden har stått i centrum. Det finns andra världar. Och det är ungdomarna på Västbanken som kommer att göra det. Hoppet står till er. Ni kommer att fixa det. Men naturligtvis, vi alla har ett ansvar. Vi måste vara med. Och någonstans handlar det precis som konflikter mellan. Istället för att skapa onda strukturer eller vara med i ett system där vi är med och utnyttjar. Säga hej här och vara med och skapa fred och försoning. Respekt för varandra.
Stötta de krafter som jag ser är med och förändra. Då kan någonting hända. Och sen skulle jag kunna fortsätta med att prata om Zimbabwe och prata om Centralamerika, Latinamerika. För det är många platser i vår värld där det skadar. Men det finns så många fantastiska krafter som är motkrafter och försöker bygga något nytt. Och jag hoppas jag har kunnat förmedla lite av den balansen mellan de mörka krafterna men också de kraftfulla, ljusa krafter vi ser i tillvaron som behöver vårt stöd. Och där du och jag inte bara får stöd, där vi kan ingå själva i våra liv, här där vi lever. Det finns en mörk historia, här är vi idag, men det finns en ljus framtid.